God morgon och välkomna till UR-akademin. God morgon allihopa. God morgon Maria. God morgon Andreas. Nu är vi tillbaka i Stockholm igen efter vår utflykt på Gotland. Mm. Vi har inte varit här sedan i våras. April, intressant. Mm. Och nu är vi på Moderna Museet idag. Som inte längre ligger på Skeppsholmen. Nej, utan på Jarlaplan mitt i centrala stan i provisoriska lokaler. Mm. Men du, hur länge kommer du nu vara kvar här? För du ska flytta sen till nybygget. Som ska... Allt det där om museet ska vi få reda på mer om en liten stund. Då ska vi träffa några från Moderna Museet. Nämligen. Men allra först nu så ska vi se några glimtar från dagens alla kurser. Här såg ni vad vi hade att bjuda på idag. Här bredvid mig sitter Monica Nichols som är intendent här på Moderna Museet. Och då ska jag först fråga dig, vad är det för lokaler som vi är i nu? Vi befinner oss i de gamla spårvagnshallarna på Birger 57 vid Engelbrektsplan. Mm. Centralt i Stockholm. Och här har det varit just spårvagnslokstallar. Allt ifrån den tid man hade hästdragna spårvagnar till motordrivna. Och sen 67 när man gjorde högertrafikomläggningen så slutade man med spårvagnar i Stockholm och då användes inte den här lokalen till det längre. Och vad var det efter 67 fram till nu? Man sålde begagnade bilar här under många år. Ja. Mm. Men nu är Moderna Museet här i alla fall. Ja, den är renoverad, restaurerad hela huset. Och man har bevarat den fina takkonstruktionen med pelare och stag. En tidstypisk sekelskiftesarkitektur. Smäcker och fin. Och sen har man lagt in nytt tak, isolerat och nya fönster. Men behållit fönsterbågarna i en K-märkt byggnad. Mm-hmm. Och det är ett väldigt, väldigt vackert ljus här inne. Oh. Tycker vi som jobbar med ljus, mm. med bild, med färg som är ljus. Och det är två stycken långa mittskepp eller höga skepp som är 11 meter i taket med takfönster. Och det bildas då en väldigt, väldigt fin ljusvolym uppe i taket. Det är nästan lite katedralstämning här inne tycker jag. Ja, fast det ändå så är ju då en lokal som gjordes för att vara väldigt funktionell och för att rymma spårvagnar som åkte in och ut och servades här och... Men på den tiden hade man inte så mycket elektrisk belysning så man gjorde ju ett fint ljusintag i husen för att kunna se bra när man jobbar. Och det gagnar ju oss nu som ska visa konst. De här gröna järnbalkarna som är de gamla eller har man... De är gamla, de är bara restaurerade, lagade alltså. Mm. Och brandskyddsmålade, men det är precis de gamla balkarna. Och nu kommer det då arkitekter och tittar med avundsjuka ögon på det här och säger så här får inte vi bygga nu för tiden. Utan vi ska bygga på ett annat sätt, mera då betong och stadigt. Och det här är väldigt luftigt och fint. Och hur länge ska Moderna Museet vara här? Till och med år 97. Vi ska öppna det nya Moderna Museet klockan 12 på natten, nyårsafton 98. Och det kommer ligga på? På Skeppsholmen, där vi fanns förut, men det blir ett nytt hus. Och vad är det för utställning ni har nu här? Just nu visar vi en utställning som heter Jorden, globala förändringar. Som är ett försök att förena konst och vetenskap. Mm. Och den ska du få prata mer om en liten stund. Mm. För nu så blir det nämligen aerobics. Så ladda videobandspelaren med era kassetter så att ni hinner hänga med på alla stegen. För här så går det väldigt fort. Konditionsträningen. Nu ska vi bygga ännu en stegkombination som vi avslutningsvis ska lägga till den gamla som vi körde förra gången. Så jag hoppas ni kommer ihåg den nu. Okej, är ni klara att köra?
Ja, steg sidan. Okej, vi kör fyra till. Fyra. Vi ska börja med steg och knälyft. Okej. Fem, sex, sju, börja. Fyra. Tre, två, ett. Steg tillbaks. Är ni med? Andra hållet. Fyra. Ni fyra gånger. Tillbaks. Igen. Fyra. Tillbaks. Okej, igen. Vi lägger på lite armar. Kom igen, armar. Hopp. Här kan bli jobbigt. Oj, armar. En gång till, armar. Okej, steg, klapp här. Klapp, klapp, klapp. Andra sidan igen. Pass på, jag gör ett skridskosteg. Gå ner lite djupt. Ja. Steg, klapp. Bra. En gång till. Fyra. Skridskor igen. Här kan man gå hur man vill. Bränn i benen. Steg, klapp. Igen. Vi förflyttar oss bakåt nu. Är ni med? Ja. Fyra. Och steg fram. En gång till. Och bak. Igen. Och framåt. Bra. Okej, stanna här. Gå på stället. Vi fortsätter med utfallssteg åt sidan. Är ni med? Fyra. Tre. Två. Börja med höger. Fyra gånger. Höger, vänster. Steg, kick fram. Just det. Andra sidan. Går jag där. Varannan. Okej, steg, kick. Har du lugnt? Ingen panik nu. Här igen. Steg, kick. Ah, strålande. En gång till. Steg, kick. Har du lugnt? Är ni mogna för armarna? Mm. Då drar vi. Naturlig boxarm. Andra hållet. Ja. Och boxa. Bra. En gång till. Kom igen. Ta i nu. Kick fram. Är ni med? Andra sidan. Och kick fram. Bra. Gå på stället. Och håll. Lägger vi ihop det där. Steg, knä, lyft. Med de här sista. Är ni med? Fyra till. Tre till. Två till. Fyra steg sidan. Fyra. Backa bak. Skridsko. Uh-oh. Ta in nu. Och klapp fram. Steg ut. Fyra. Och kick fram. Ja! Yeah! Andra hållet. Vänster. Och fram. En gång till, direkt på den. Sidan. Hopp. Och bak. Skridsko. Igen. Ja. Och framåt. Steg ut. Fyra. Hej. Bra. Jobba. Sista gången. Okej, lite paus här. Jättebra. Nu ska vi lägga ihop det här med det vi gjorde förra gången. Vi börjar med det vi gjorde förra gången. Vad som är fyra steg. Tapp, tapp, hälen. Okej. Okej, fortsätt att gå. Fyra till. Fyra, är ni med nu? Ja, det måste ni vara. Fyra. Fem, sex, sju. Fyra. Oj. Hälen. Fyra steg fram. Bra. Höger, vänster ben. Höger ben, steg ut. Ner. Två gånger. Lyfta till vänster. Iväg.
armarna. Ja. Nu kommer den nya. Steg knä. Fyra. Skridsko bak. Ja. Och sida. Och fram. Utfall. Fyra. Okej. Kick. Bra. En till. Steg, kick. Okej, gå på stället. Jättebra. Vi kör igenom en gång till från början. Nu kan ni det här, superbra. Nu kan ni ge ordentligt. Yeah. Okej, 5, 6, 7. Gå, 4 steg. Ellen. Och fram, 4 steg. Höger, vänster. Steg ut. Backa, skridskor. Böj. Och fram. Steg ur, höger. Kick fram. Kick. Vänster. Kick fram. Ja. Härligt, gå på stället. Jättebra. Nästa gång så fortsätter vi med mer konditionsträning. Nu är vi tillbaka på Moderna Museet igen. Mm, men här ska vi inte stanna så länge. Nej, vi ska över till Bergianska trädgården som ligger alldeles här i närheten. Ja, så jättenära ligger det inte, men en bit härifrån. Den ligger ganska nära. Vi ska få se en film om näckrosor. Och det här programmet har en ganska experimentell form, kan man säga. Lite annorlunda. Mot vad då? Ja... Välkommen till Victoriahuset vid Bergianska botaniska trädgård i Stockholm. Nu ska jag berätta lite grann om tropiska näckrosor. Nymphea, som näckrossläktet heter på latin, har 25 tropiska arter spridda i Mexikanska golfen, Sydamerika, Afrika, Asien och Australien. Växtplatsen för dessa nymfeer är stillastående vattendrag och små sjöar. Blommorna är mycket variabla i form och färg. Färgerna kan vara från vitt till rosa, från rött till blått, violett och även gula arter förekommer. Näckrosor är både dag- och nattblommor. Nymphea daubeniana är en rikblommig hybrid som sätter små blå blommor. Det intressanta med den här näckrosorten är att den inte kan sätta frö, utan den måste förökas med stamknölar eller vivipara skott. De vivipara skotten kommer i bladets centrum. Låter man dem sitta kvar så kan de blomma samtidigt med moderplantan. Nymphea gigantea kommer från Nya Guinea och Australien. Det är en dagblommande art och är mycket storblommig. Blomman är ljusblå till violett och kan bli ända upp till 30 cm i diameter. Arten har mycket svårt att sätta frö, men med ett idogt handpollinerande kan man få ihop några kapslar om året. Nymphea gigantea är mycket känslig när det gäller vattentemperaturen. Skulle plantan åka ut för en temperatur under 26 grader Celsius så stängs hon av och hela plantan vissnar ner. Det enda då som överlever är en stamknöl i jorden som väntar in nästa säsong innan den börjar växa igen. De näckrosor vi tidigare tittat på har ju varit dagblommande sorter och arter. Sen har vi ett par stycken också nattblommande arter här på Bergianska. Och en av de vackraste röda som vi har är Nymphea rubra från Indien. Hennes blomning startar vid 7-8 tiden på kvällen och hon är fullt öppen vid midnatt. Knoppen slår sedan ihop i gryningen och står hopslagen hela dagen efter. Vid kvällen så upprepas samma procedur igen. Varje knopp kan blomma 3-4 dagar efter varandra.
När de dagarna har gått så sjunker knoppen ner under vattenytan. Och är den då välpollinerad så kommer en frökapsel att utvecklas. En vecka, 14 dagar senare flyter frökapseln upp till ytan. Och då måste man snabbt ta hand om den så att den inte spricker och fröna sprids på vattenytan. Den intakta kapseln tas då och stoppas i en glasbehållare med vatten. Den får ligga ett par dagar tills den spricker. Sen rensas fröet. Fröet placeras sen på papper för att torka. Fröet används i vårt internationella fröbyte med andra botaniska trädgårdar. Också en vit art som heter Nymphaea lotus. Nymphaea lotus kommer från Egypten och till och med de gamla faraonerna för 2000 år sedan ansåg att det var en helig blomma. Man smyckade sina gravar med kronbladen från blomman och den ses även som en symbol för återuppståndelse. I mitten av juli, när dagarna blev kortare, så förändrar sig Victoria Crucianas blomning radikalt. Hon kan då slå ut redan vid 9-tiden på kvällen. Och det fenomenet har haft den stora turen att uppleva ikväll. Vi var här för att fotografera de två nattblommande nymfeorna. Men samtidigt så har vi sett Victorians första blomning på avstånd. Tredje och sista programmet i den här serien, det kommer den 20 november. Men du, jag satt och funderade på det, det ligger faktiskt inte speciellt nära. Vadå? Alltså, Bergianska från till Jalaplan. Men om man bor i Haparanda så ligger det nära. Nej, men jag bor inte i Haparanda. Nej, men inte du, nej, men det finns ju många andra som gör. Du måste få lite perspektiv på tillvaron. Ja, få in lite historia, titta på det här programmet till exempel. Ja, okej. Okay. Jag minns 50-talet som en pepparmintsdoftande overklighet. This is the Voice of America transmitter, Munich. Krigets barbari låg just bakom oss, men stämningen var naivt optimistisk, ungdomlig. Vi gjorde oss historielösa genom amerikanisering. Sjukjournaler från krigen berättar om män som tappade minnet därför att en granat slog ner helt nära dem. Kanske är det så man ska se på oss alla efter krigen, som chockade till minnesförlust, skrämda in i nuet. Det är först efterhand som minnesbilderna från de förflutna har återvänt, så vi börjar komma ihåg vilka vi är. Idag kan man orientera sig bättre med en Europakarta från 1912. En män som är 5 år gammal. Vi börjar så småningom känna igen oss som de europeer vi var före krigen. När det första världskriget bröt ut i augusti 1914 jublade människor i hela Europa, men framförallt i Tyskland. När välståndet växte i Europa efter sekelskiftet växte också ledan och den diffusa skräcken. Många längtade bort från rationalism, materialism och splittring mellan klasser. Människorna på bilden är bortvända. Men om de vände sig om skulle vi kanske förskräckas över att se också våra egna ansikten där. En tysk volontär i första världskriget skrev: fredstidens småaktiga, mållösa, lättjefulla liv är förbi. Livet har plötsligt återförts till sina grundläggande element. Varje rörelse är helt exakt. Varje handling medvetet riktad mot sitt mål. Allting driver framåt
och allting har en klar och gripbar mening. Tillvaron är genomskinlig och begriplig för den enklaste av oss. Det är framförallt denna leda och förvirring som förenar oss idag med den tidens europeer. Utopierna har fallit. Politiken saknar visioner. Filosofi och religion vägleder inte. Vi kan inte känna entusiasm eller ge oss hän. Den sortens statiska desperation förbådar ett uppbrott av något slag. Nu är det dags för matlagningen. Fisk? Nej, pasta ska vi laga idag. Och precis som den här engelsmannen som åker omkring i Italien, Floyd heter han, tror jag. Men du, han är inte med i det här programmet. Nej, vi har ju Marie och Giovanni. Men precis som han lagar kan det bli lite rörigt ibland i köket. Mycket rörigt har jag en känsla av. Idag ska vi laga pesto. Just det. Och det är en kall sås som man ska göra rätt mycket av och lägga in i burkar. För att det kan man ha användning för sen. Och det är väldigt dyrt att köpa pesto i affären så att det lönar sig verkligen. Och mycket godare blir det. Mycket godare. Mm. Vad ska du ha för ingredienser? Ska du visa det kanske? Det ska jag göra, men först så ska du berätta lite var pesto kommer ifrån. Ja, ska jag? Men det kanske du kan berätta lite om. Okay. Ja, då får vi börja. Ja, vi tar det sen då. Jag visar vad vi ska ha i. Som vanligt. Olivolja. Ja. Vi ska också ha i basilika. Den riktiga kryddan. Vitlök. Vitlökone. Vitlökone förstås. Yes. Och ja, sen så ska vi ju ha... Pinjenötter. Ska jag visa hur de ser ut. Så här ser de ut. Det kan vara lite svårt att få tag i pinjenötter och man kan använda valnötter. Men det blir inte riktigt samma sak, men nästan. Det går också. Mm. Ska du sätta igång då? Parmesanost. Behöver vi. Kan du hämta den? Mm. Då kan jag börja med... Med morten, kanske. Mortellone heter det väl? Ja, just det. Mortellone. Det är fuss-italienare. Har du sett att jag har matchat min tröja med ditt hår? Har du sett det? Och vi är snälla idag. Okej. Okay. Ja, börja skära där i gråa bitar. Okej. Okay. Då lägger jag pinjenötterna där. Mm, kom igen. Så tar jag lite basilika. Mm. Och lägger in. Sådär. Ja. Lite mindre grå, du behöver inte överdriva. Så. Och så där. Så ska de här stötas sen i mortel. Mortellone. Och så här ska trädet se ut efteråt. Det ska vara rätt. I med det. Man ska använda allt. Kom igen. Du ska i dem också på en gång. Ja, men kom igen. Så ska vi. Och så börja. Det är kara att göra det. Ja, bort med det bara. Så, där. Sen pinjenötter. Pinjenötter. Var lite snålt va? Ta med. Så.
Till middag. Parmesanos. En bit parmesanos. Får du visa kameran hur det ser ut? Vi skulle behöva lite mer basilika, men nu tar vi. Osten. Oj, oj. Sådär. Det går ju bra det här. Så blir det krämigt. Det luktar väldigt starkt. Gott. Kan jag få skålen? Jag tar i skålen och så kanske jag kan ta den här. Om du... Vänta då. Så, kom igen. Så. I här. Skrapa det där också. Om du tar. Så. Där. Olja. Då kan jag röra. Extra vergine. Jungfruolja. Kan du göra som är... Häll i du. Så. En och en halv deciliter jungfruolja. Börja med det här. Blanda. På det salt. Salt. Sådär. Svårare än så är det inte. Skål. Vad gott det var. Jättegott. Och framförallt är det väldigt, väldigt lätt att göra. Vi använde lite basilika. Vi hade pinjenötter. Vi hade parmesanost. Och vi hade vitlök och lite salt och sen sist av allt olivolja. Hängde du med? Ja, inga problem. Mm, bra. Då går vi från mat till mattor, orientmattor. Mm, och vill ni veta något speciellt om orientmattor så är ni välkomna att skriva till oss. Mm, adressen får ni i slutet av programmet. Aptiten den växer ju medan man äter, sägs det. Och det gäller verkligen umgänget med de orientaliska mattorna här. Herbert, vart tar du oss idag på mattutflykt? Idag tar jag till centrala Persien där det ligger ett antal städer där man knyter mattor. Och jag har valt två stycken här idag, Gom och Kershan. Gom är när det gäller mattknytning en relativt ny mattknytarstad, om man får säga så. Men man producerar väldigt mycket mattor där och har gjort under de sista 50 åren. Och där har man då hämtat mönster från alla de andra vackra mattorna och satt ihop det på ett ganska elegant sätt. Tagit det vackraste från alla håll, så att säga. Ja, det kan man säga. Man knyter geometriska mönster och man knyter, som i det här fallet det vi visar här också, då blommönster och med lite djur. Någonting som är rätt unikt för just Gom är att man i vissa mönster använder silkegarn. Finns det och gör lugga? Ja, här finns det. I djuren och i de här blommorna så är det silke. Du ser hur det glittrar. Lite annan lyster, ja, just det. Gom är också ett ställe där man knyter många olika kvaliteter. Det finns billiga gom, enkla gom och det finns väldigt fina gom. Här är då exempel på två stycken olika kvaliteter. Det här är en matta som är ungefär 40 år gammal. Vackert använt får man säga, inte vackert nött. Det här vore fel i det här fallet, för den här har ju inte några slitage alls. Och är väl ett exempel på början utav gomproduktionen. På 30-talet eller vad det nu var. Ja, just det.
Under ligger en lite enklare gom, också med silke i vissa djur, men lite glesare och som man möjligen också kan se lite naivare i mönstret. En beige bottenfärg, det ja, har vi inte sett mycket av förut. Det förekommer rätt ofta i gom. Och prisskillnaden i det här fallet är ungefär, den här kostar ungefär 9 000, den kostar 3 gånger så mycket. Någonstans uppåt 25-27 000. Är det då tätheten på knutar som gäller där? I det här fallet är det det. Är det, det? Här har man har inte någon dålig ull i den här, utan det är mera kvaliteten på baksidan som skiljer. Och här är vi nu inne på senneknut. Jaha. Den persiska knuten. Och den skiljer sig hur? Från den skiljer sig på det sättet att man ser bara ena halvan av den på baksidan. Den andra får man titta ner i luggen för att se. En del av den ligger här, den andra delen ligger här uppe. Och varpen ligger så. Inte parallellt, utan lite ovanför varandra hela tiden. Så det gör att de blir lite tätare på det sättet. Det är alltså finare med den persiska knuten? Det kan man inte säga, men man kan göra tätare mattor. Ja. Det blir mera knutar. Det tycker vi att det är finare då. Här under ligger då en kersanmatta eller kersan. Den är knuten någon gång före 1930 och har den här vackra framnötta lysten. Och är väl ett ganska typiskt exemplar för just kersan. Den är som klippt ur en mattbok kan man säga den här. Väldigt rik dekor ju. Ja. Och kersan är då till skillnad från gåm en mycket gammal mattknytarstad. Där har man knutit mattor i hundratals år. Och gör då fina mattor, men man har även där tyvärr kan man säga börja göra kersanmattor som man idag säljer för ungefär 1000 kronor kvadrat. Ganska grova, inte så trevliga mattor tycker jag. Nej, de sa du förr kanske inte nu. Så, vi har något vackert bakom oss. Det är också en gåm. Den som sitter på väggen där? Ja, och ett ganska vanligt gåmönster får man säga. Det är ju ett gammalt persiskt mönster som kallas för båta eller mirabåta. Det känner man igen från kashmirsjalar och annat. Ja. Som ett, det är för oss kanske okunniga det typiska persiska mönstret. Ja, kallas ju paisley på slipsar och annat. Ja. Det är samma. Det måste ha någon symbolisk innebörd, men den kanske man inte har lyckats tolka. Det finns många tolkningar. En cypress som svajar, en eldsflamma. Livmodersymbol påstår en del. Det finns säkert många symbolsvar där. Men inget är säkert. Nej, jag vet inte riktigt. Jag kan i alla fall inte säga det. Den här gröna färgen bakom oss här då? Det är också en gammal kersanmatta. Troligen kanske knuten någon gång på 10-talet. Ovanlig med sitt mönster, ovanlig med sin färg. Troligen beställd för någonting speciellt. Om jag minns fel hade vi i samband med köpet av den här några småmattor också för stolsitsar. Om det här möjligen ska vara någonting som ska ligga i en soffa eller något. Den är väldigt speciell. Är den gröna färgen någonting typiskt för just kersan? Nej, grönt sägs ju vara den heliga färgen. Jag tänkte som bottenfärg. Nej, det är ovanligt. Det är ovanligt. Och i synnerhet den här nästan lite lodengröna färgen kan man ju nästan säga. Det är en av de få jag har sett tror jag som har den färgen. Du ville visa någon liten väggprydnad, för det här är väl närmast det, va? Ja, det här är en liten figural kersanmatta som troligen är den äldsta av vad vi har tittat på här. Den här är säkert knuten kanske före sekelskiftet. Det är inte ett ovanligt motiv med Maria och Jesusbarnet här krönta med kronor bägge två. Det som skiljer den här mattan lite grann från de flesta andra är att den är arbetad i relief, vilket betyder att man har skurit ner luggen väldigt långt på vissa ställen, vilket gör att mönstret står upp. Och däremot har man då näsan på Maria här, låter man stå upp så man kan faktiskt ta henne lite under näsan om man vill. Här är text i borden. Ja, jag kan tyvärr inte läsa den, men det står säkert vackra saker. Det kan ju vara poesi. Det brukar vara det. Det brukar vara Ja. Man tillråd så har jag sett att försöka få det tolkat åt sig om man äger en sån, för det kan vara mycket vacker poesi nämligen. Väldigt svårt tror jag för många, även de som kan läsa det, att tolka det, för man påstår att man måste ha läst de här dikterna för att kunna riktigt förstå sammanhanget. Poesin var ju viktig för perserna, de har ju sina stora nationalpoeter. Ja. Och de skrev, som jag upplever det, mest om vin och kvinnor.
vin och kvinnor. Därmed slutar vi för dagen. Det blir mer om mattor längre fram. Nu börjar en ny kurs. Nej, det har redan varit ett avsnitt. Okej. Vi ska få titta på avsnitt 2 av Lappa och laga. Vad ska vi laga idag? Idag ska vi laga ett knä. Ett knä? Ja, det som är utanpå knät. Ja, byxan alltså. Ja, hål i byxan. Välkomna till det andra programmet i vår sykurs. Hej Pia. Hej. Förra gången så lärde du mig hur man lägger upp ett par byxor. Dina jeans, ja. Det blev ju jättefint tycker jag. Så här blev resultatet. Mm. Så valde vi gul söm då, alltså det ser ut som de andra sömmarna då på jeansen. Och med lite övning sen så kan det så småningom bli rakt. Ja då, det är inget att klaga på här. Bra. Och idag så ska vi ta och visa hur man lappar. Eller du ska visa mig hur man lappar. Lilla knät har råkat illa ut. Hur tycker det ser ut så? Gjorde det faktiskt. Hur mår knät? Kan du laga det också? Nej, tyvärr. Då har vi valt, eller du har valt, jeanslapp. Mm. Du vill ha samma som byxan. Ja, det vill jag. Mm. Och vi har klippt ut en ganska rejäl bit. Så att man har lite till godo på alla ledder då. Gentemot hålet så att säga. Mm. Och jag har sytt zigzag runt lappen också. Och kapat hörnerna kanske vi ska tala om också. Mm. Varför gör man det? Därför att det är lättare att vika in det sen och det blir inte så tjockt då när man ska jobba med att sy i det. Mm. Så att då kapar man en bit. Och sen så har vi också strukit. Mm. Precis, då är det lättare att jobba med det. Propagera för lilla hjärnet här. Ja, det är bra. Ja. Är det något speciellt sådär man ska tänka på när man väljer lapp? Att det är ungefär samma kvalitet. Att det är tjockleken på tyget. För annars är det lätt att det drar sig. Det blir lite knöligt. Och sen håller det ju naturligtvis bättre också om man håller sig till den typen av tyg. Men jag hade inte behövt välja jeanstyg? Nej då, du hade kunnat ha en blommig lapp eller någonting sånt där rutigt. Mocka. Skinn. Man kan ju välja, det finns många varianter. Om man väljer en skinnlapp, går det bra när man ska tvätta byxorna? Ja, det gör faktiskt. Det är inga problem. Det enda är att man ska tänka på att man får rätt nål då när man syr i det. Att man köper en lädernål helt enkelt. Eller skärnål brukar man kalla det också ibland. Men det finns i de vanliga affärerna så att det är inga problem. Ska vi sätta igång? Ja, det tycker jag. Ja. Då får du passa in och nåla då. Eller jag kanske ska nåla med tanke på lilla tummen. Som fortfarande inte riktigt hel. Mm. Men då ser vi till och passar in den här lappen då så den täcker hålet på alla ledder. Så får vi ta oss in i byxan här då så att det går så vi inte nålar rätt igenom. Det är inte så bra. Ska vi se. Sådär. Mm. Sätter vi nålarna på tvären så här så vi kan sy över dem. Då blir det lätt att jobba med det. Och någorlunda tätt så att det ligger kvar ordentligt under arbetets gång. Och vi har alltså inte gjort någonting åt hålet? Nej, det är som det. Det fixar vi sen när vi har sytt fast lappen. Det är lite hårt i jeansstyrningen. Järnfingrar. Jag ska hjälpa till lite grann där också. Nålar.
ska vi se. Går det? Så. Ska jag försöka hålla den? Sådär, nu var det väl sista nålen i alla fall. Så. Sen när vi ska sy det här, då får man göra det från två håll. Vi får gå in här nere från benslutet och så sy den linjen. Mm. Och så vänder vi på arbetet och går in uppifrån och tar resterande. Då sätter jag igång med det. Mm, det tycker jag. Och jag har valt att använda gul tråd så att det du blir... Du fortsätter i samma linje, ja. Och vi har fortfarande samma nål. Ja. Mm. Och stygnlängden är också densamma. Normal raksöm, ja. Mm. Och det är samma sak här, att det är bra om du kanske börjar en liten bit in, för annars är det så tjockt att köra igång i där. Fast ändå kanske en så nära som möjligt ändå. Mm. Hörnan också. Hur långt in ska jag sy? Ja. Jag ska tippa om 3 mm ungefär, om du håller dig längst pressa foten där. Den kanten, har den som linje. Sådär. Mm. Följ ner där. Vi hjälper och till hjälper lite till. Manuellt där till att börja med. Och som vanligt håller i tråden sen också så det inte tjorvar till sig. Mm. Se lite. Så. Sådär. Mm. Bara tuta och köra. Håll i det. Ja, ja. Jag har spänt fast med. Men. Nu. Jag matar på hela tiden också lite grann där, ja. Man känner det, att det är lite motstånd. Ja, det är det. Sen får du ju, ja, kör lite till. Där, ja. Så får du stanna med nålen nere i arbetet. Så ja, och så upp med pressafoten. Så får du vrida arbetet då. Det här kan bli lite knöligt, men det finns viljan så går det. Ja, med lite hjälp där från dig också. Ja, just. Så ja. Så ner med pressafoten. Så slutet här. Bara lite kvar. Ja. Så sakta men säkert. Så där. Ska jag bara backa. Backa lite. Så. Nu var lappen på plats. Nu var lappen på plats. Härligt. Ska vi se hur det blev här. Gäller bara få ur arbetet. Det fastnar i någon nål. Akta fingrarna. Ja, det är knöligt nu. Mm. Ja, det är det. Men det går. Det går? Ja. Med lite våld. Ja, just det. Nu ska vi se. Kan du klippa? Ja, jag hjälper dig. Klipper av där. Vi har ju tagit den här vägen här nu. Så. Den lilla saxen är där också. Så. Så där. Ska vi visa hur det blev. Då är ju faktiskt lappen färdig där. Ta bort nålarna. Ta ur lite nålar, ja. Mm. Och klippa alla trådarna. Får du hålla det på benen. Det ramlar igen. Sådär. Klippa bort. Mm. Där. Så. Så vänder vi ut och in på den byxan. Nu ska vi använda vår specialsax, du vet. Den med taggar. Den här, eminenta. Så. Och så här ser det ut på baksidan då. Ska vi ta bort de här trådarna här också då, så är det lättare. Kan vi klippa med den också. Vi kunde inte använt den istället för att sy zigzag runt lappen.
Egentligen så binder du ju bättre om man har zigzag på lappen. För nu är det ju den som är det starka i det hela. Men här, när vi ska renklippa runt det här hålet, då tycker jag då räcker det med den här. Med all fördel. Så du klipper så nära du kan sömmen här nu, renklipper det där. Var får man tag i en sån här sax? Ja, välsorterade sybehörsaffärer har den. Mm-hmm. Ska vi se. Den kommer in där. Det blir snyggt också, eller hur? Lite zigzag. Hur är det med musklerna? Ja, det är dåligt. Det är faktiskt dåligt. Ska vi se. Jag tror att det tar lite för lång tid om jag ska göra det här. Ska jag hjälpa dig? Ja, du får gärna göra det. Då tar jag över här, får vi se. Det blir fint. Ja. Det är en fröjd att ta på sig de här, fast de är trasiga egentligen. Eller vad? Och svårt var det inte heller. Nej, sådär. Så ser det ut på avsidan då. Så nu är det bara att använda igen. Ja, de är inte riktigt klara. Nej, just det. Vi har ju en grej kvar. En grej kvar. Vi ska titta först hur det blev. Sådär. Och en kort repetition då. När man väljer lapp så ska man tänka på att det är helst i samma kvalitet då som byxan. Men det går bra också att välja till exempel skinn. Och man zigzackar runt lappen. Och så stryker man också. Ja, viker in follen och stryker. Då är det lättare att jobba med det sen. Mm. Och lappar på, nålar. Och sedan syr en vanlig raksöm. Och så kan man ju välja vilken färg man vill ha då på tråden. Och vill man kan ju faktiskt sy fast lappen med zigzag också om man känner för det. Ja, lite kul. Ja, just det. Som sagt, de är inte riktigt klara. Nej. Nämnde aldrig det här med nålen. Att vi ska ha en kraftig nål. Just nummer det. 90 har vi ju valt då på det här jeanstyget. Mm. Som tål lite grann. Mm. En grov nål. Just precis. Nästa gång så ska du visa hur man byter blixtlås. De har varit med om mycket de här byxorna. Ja, de har det. Men det är mina favoritjeans, så ja, tycker jag. Då ska du ha kvar dem. Ja. Hej då! Hej och tack! Nu är det dags för önskedansen. Mm, idag så blir det argentinsk tango. Mm. Vilka är det som har önskat den? Det är bland annat Irma Dandanell i Nacka och Hans i Göteborg. Varsågoda och bjud upp. Hej och välkomna till det 23:e programmet i vår serie om sällskapsdans. Idag kommer det att handla om argentinsk tango. Argentinsk tango skiljer sig från europeisk tango främst genom musiken. Men även dansfattning och steg och figurer är lite annorlunda. Tangons ursprung i Argentina, det går tillbaka ända till 1700-talet. Men det är först omkring 1890 som tangon börjar ta form. Den nu levande äldsta tangon, den är från 1897 och uruppfördes på Maria Lavasca, en lyxkrog i Buenos Aires, av pianisten Rosendo Mendizabal. Andra framstående tangokompositörer är också Enrique Santos de Cipolo samt Astor Piazzolla. Det är till den här typen av musik som Henrik och Laila nu kommer att visa er argentinsk tango. Varsågoda, Henrik och Laila. Thank you.
ska vi se vad det var för något som de dansade. De kommer att börja med en figur som vi kallar för The Double Start. Henrik börjar med vänster fot, Laila med höger fot. Och det sista steget av figuren är för Henrik lite längre än Lailas. Då ser vi det nu. Snabbt, snabbt, långsamt. Därefter fortsätter Henrik med höger fot, Laila med vänster fot. Henrik kommer att vända lite grann till höger. Och Laila kommer att på sista steget kryssa vänster fot framför höger fot. Det ser vi nu. Långsamt, snabbt, snabbt. På det sista steget gör också Laila en flick eller en latigato innan de fortsätter in till nästa figur som är en doppel occhio. Henrik kommer att börja med vänster fot bak och Laila kommer att dansa höger fot fram utanför Henriks högra sida. Och så fortsätter de med det steget nu. Långsamt. Och nästa steg överför vikten, Henrik vikten till höger fot och Laila fortsätter vänster fot fram och gör på nytt en liten latigato nu. Långsamt. Sedan så fortsätter de in till en figur som heter The Closing Finish eller ett stängt slut. Henrik kommer att börja med vänster fot, Laila höger fot. De gör tre stycken steg och rytmen är snabbt, snabbt, långsamt. Nu. Snabbt, snabbt. Långsamt. På det här sista steget för de också över vikten så att Henrik nu kan börja med höger fot, Laila med vänster fot in till nästa figur som är en reverse start. Det är två långsamma steg. Henrik kommer att börja alltså höger, Laila vänster. Nu. Långsamt, långsamt. Därefter fortsätter vi in till en figur som heter La Sentada eller stol. Henrik kommer då att behålla vikten på sin vänstra fot medan Laila nu dansar vänster fot, kryssar bakom höger fot samtidigt som hon lyfter höger knä och har höger vrist sträckt. Det ser vi nu. Långsamt. Därefter sedan så sätter Laila ned höger fot i golvet och vänder till höger medan Henrik är kvar med vikten på sin vänstra fot. Det ser vi nu. Långsamt. Och det sista i den här figuren är att Laila dansar vänster fot fram och Henrik höger fot fram och så vänder de till vänster. Det ser vi nu. Långsamt. Nu har vi en figur kvar och det är en reverse turn check. Vi dansar två stycken steg av den. Laila kommer att börja höger fot bak, Henrik vänster fot fram. Laila kommer att sätta vänster klack in till höger klack medan Henrik dansar höger fot till sidan. Då ser vi det nu. Snabbt, snabbt. Och det sista de gör är nu en check där Henrik dansar vänster fot bak. Laila dansar höger fot fram. Henrik böjer på vänster knä samtidigt som han sträcker höger. Vi ser det nu i en check bakåt. Långsamt. Sedan så avslutar de det hela genom att återföra vikten Henrik till höger fot och Laila till vänster fot in till ursprungsfattningen. Det ser vi nu. Långsamt. Nu säger jag det här en gång till, eller de gör det en gång till. Och jag säger bara rytmen. Och snabbt, snabbt, långsamt. Långsamt, snabbt, snabbt, långsamt. Långsamt och snabbt, snabbt. Långsamt, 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 snabbt, snabbt, långsamt, långsamt. Nu kommer de att dansa det här en gång till i en liten mera modifierad version. Henrik kommer då att dansa en modifierad version av La Salida. Han kommer också att dansa lite kurvade steg runt i mer öppen dansfattning. Samt att vi kommer göra ett tillägg till en figur som då kallas för La Cruzada. Den versionen kommer de att visa oss nu. Varsågoda Henrik och Laila. Thank you.
tillbaka på Moderna Museet och utställningen Jorden. Och vad är syftet med den här utställningen? Syftet är att förena konst och vetenskap för att kunna visa på eller visualisera de här stora svåra frågorna, de stora talen som rör befolkningsutvecklingen, den nukleära världskartan eller vapensituationen och de globala miljöförändringarna. Och det bygger då på data från satelliter i stor utsträckning. Och då har man förenat, fört in konstverk eller konstnärer som har gjort speciella arbeten för att vi ska kunna begripa de här stora obegripliga sakerna. Och hur länge håller den här utställningen på? Till 9 oktober. Mm-hmm. Så är det ungefär en vecka till? En vecka, ja. Ja. Så passa på att gå och se utställningen Jorden. Och nästa vecka i UR-akademin så kommer det här. Med det så tackar vi för oss från Moderna Museet. Mm, det var allt för idag, men vi är faktiskt tillbaka här igen nästa vecka. Ja, skriv gärna till oss. Ja. Hej så länge. Hej då.